Idag har det gått 2 år sedan jag laddade upp min första video på YouTube. Och dagen till ära så tänkte jag göra baconglass. Baconglass är precis vad det låter. Jag ska göra det här från grunden. Man behöver ingen glassmaskin. Det funkar lika bra med en elvisp. Det tar bara lite längre tid. Jag har gjort glass en gång förut på YouTube. Och det ska vara ungefär samma saker och samma mängd. Men den här gången så vill jag tillsätta bacon. Det borde vara gott. Alltså hur fan kan man fejla med bacon? Det går inte. Det som man behöver för att kunna göra en baconglass är vispgrädde. 3 deciliter ska det vara. Och sen ska det vara 2 stycken ägg. Och sen ska det vara 1/2 tesked vaniljpulver. Eller en hel tesked med vaniljsocker. Och sen ska det vara 1/2 deciliter strösocker. Och sen det viktigaste av allt är såklart bacon. Börja med att steka baconskivorna, 4 stycken. Och lägg det på hushållspapper efteråt. Och spara gärna baconfettet från stekpannan, för det kan behövas. Och efter det så vispar man grädden medelhårt. Och efter det så tar du fram en ny bunke och knäcker 2 stycken ägg och tillsätter strösocker och vad fan var det mer? Vaniljsocker. Och sen vispar man tills att det blir en gul fluffig smet på högsta effekt. Det tar cirka 15 sekunder. Och efter det så tillsätter man den vispade grädden och lite av baconfettet. Inte allt, men bara lite. Och sen vispar man på lägsta effekt tills att det blir en jämn smet. Och sen smakar man av och känner efter om det är någonting som man behöver tillsätta. Kanske lite mer vaniljsocker eller vad man nu behöver. Men känner du att det här duger så ta baconet och hur ska jag säga? Dela på baconet ner i smeten och sen rör runt med en sked eller någonting. Och sen ner i en matlåda som tål frys, in i frysen i 3-4 timmar. Varje halvtimme så måste man röra om smeten så att det blir jämnt fördelat. Och sen efter 4 timmar så är det klart. Ja, det var väl allt för den här gången. Ni får ha det så bra så hörs vi. Hej då!